Det vi gör i projektet är att vi planerar och ska uppföra 3 stycken multifunktionella våtmarker inom vattenskyddsområdet för våra vattentäkter. En multifunktionell våtmark är en våtmark som uppfyller fler mål och kriterier än om man säger bara en våtmark. Alltså, i det här fallet så är vårt huvudsakliga syfte att samla in näringsämnen för att det inte ska belasta vattentäkterna. Men det kommer också bidra till ökad kolinlagring och biologisk mångfald i området. En ytterligare multifunktionalitet i det här fallet är att vi också har möjlighet i åtminstone ett av fallen att erbjuda bevattningsvatten för jordbrukaren intill. Ålands Vatten, Ålands största dricksvattenbolag som är partner i projektet. Sen samarbetar vi med markägare och jordbrukare. Ålands Vatten är Ålands största dricksvattenbolag. Vi producerar och levererar dricksvatten till ungefär 75% av Ålands befolkning. I det här projektet då, där vi planerar och uppför våtmarker, så är vårt huvudsyfte att minska näringsbelastningen på våra dricksvattentäkter, alltså de sjöar som vi tar dricksvatten ifrån. Och det gör vi för att ju bättre vattenkvalitet vi har i sjöarna, desto mindre energi och kemikalier går åt för att rena det till dricksvatten. Det vi har gjort hittills är att vi har fört en dialog med berörda markägare. Vi har också anlitat en våtmarksexpert som har planerat 3 stycken våtmarkslösningar. Och en av våtmarkerna har vi uppfört i sommar. Och så har vi också tagit fram en webbsida som vi kallar för Våtmarkswebb Åland. Hur väl man än har planerat och hur många experter man än har involverat, så måste man också planera för att det kommer oförutsedda händelser. Det kan vara för torrt eller för blött eller för stora stenar eller annat när man ska bygga själva våtmarken, alltså när man är på plats. Det finns mycket lärdomar där ute och många delar samma utmaningar, så att ta reda på hur det har gått för andra är nog en bra början.